Kurt Söderström, du är här på ditt första uppdrag som förbundskapten för damlandslaget. Vilka är dina förväntningar? Jag har ju en förväntan att spelarna ska ligga på den höga fysiska nivå som man gjorde under VM. Eftersom vi är i Sverige, vi är ju mitt i seriespelet. Sen har jag en förhoppning att de nya spelarna som vi ska testa ska visa framfötterna och våga spela ut det stora register som de har som spelare. Det är snart 2 månader sedan VM-finalen mellan Sverige och Finland spelades. Din analys av den matchen? Sverige var klart bättre tyckte jag. Det syntes den fysiska staten som var framförallt klart mycket bättre. Det syntes väldigt tydligt också att finskarna hade en väldigt stor respekt för det svenska laget och var lite grann försiktiga i sitt spel. Men hade en fantastisk målvakt som höll kvar dem i matchen tyckte jag i VM-finalen. Vad från den matchen och den analysen tar du med dig till imorgon? Då tyckte jag att Sverige jämfört med de tidigare matcherna jag såg under VM spelat lite mera försiktigt för försvarsspel. Jag hoppas att vi ska våga spela ett mer offensivt och ett högre försvarsspel med en högre aggressivitet i den här matchen. Och nu ganska nyligen så har ni fått ett återbud i laget men rekryterar från U19. Ja, tyvärr blev det så den här gången. Fick ett sent återbud från Josefina Eremo klockan 18.00 på torsdag kväll och då fanns det ingen möjlighet för oss att rent transportmässigt få ner de spelare som vi hade på vår reservlista. Tyvärr. Men som tur var så kunde det lösa sig med att Therese Andersson från U19 lyfte vi upp och får spela från start då på 3 fulla 5:or. Och här i finkampen då är det straffläggning direkt efter varje match. Hur resonerar ni där? Är namnen klara? Namnen är klara. Vi har 3 utsedda straffskyttar och missar dem så har jag tagit på mig skulden. Då får vi se imorgon vilka det blir. Lycka till! Tack ska du ha.